uppgift 17 när en stång av järn upphettas ökar dess längd linjärt med temperaturen. I tabellen visas mätvärden från ett experiment med en järnstång. Hur skulle jag göra det? Som vi har här nu. Så. Då har vi cover. Vi har ju två punkter egentligen. Jag ska bara ta en penna. Vår första punkt är 20,0 och 1284,56. Den andra punkten är 65,0 och 1285,25. När man har två punkter så kan man lösa k hela tiden. Alltså y är lika med kx. Det är linjärt ju. Kx plus m. Det är linjärt de vill ha. Så har vi förändring i y. Förändring i y. Dividerar förändring i x. Eller y sub 2 minus y sub 1. Dividerar med x sub 2 minus x sub 1. Den som vi skulle ta. Så 1285. Jag börjar med den här då. Den. Komma 25. Subtraherar med 1284,56. Dividerat med 65,0 minus 25,0. Och min miniräknare säger så här. Jag ska räkna. Ni behöver inte se skärmen. Jag ska räkna det ändå. 1285,25 minus, eller subtraherat, 1284,56. Jag skulle prata matematisk. Så 1284,56 dividerat med 65 subtraherat med 25. Nej, varför blev det 25? Det ska vara 20. Förlåt. 20 ska det vara. Så hade jag fel där. Så ungefär 0,015. Så ungefär 0,015. 3 ser vi. Det här är 20. Okej. Och så, nu har vi k. Här har vi k nu. Vi kan använda en av dem. Så den här gången vill jag använda den. Här är min x, här är min y. Så har jag 1284,56. Är lika med k som är 0,0153 multiplicerar med 20 plus m. Så om vi multiplicerar den då, multiplicerar med 20, den som vi fick innan, så har vi 0,0. Den blir ungefär 0,307. Plus m. Här är 0. Så 1284,56. Sen subtraherar vi båda led med 0,307. Subtraherar vi 0,307. Så får vi m. Så 1284,56. Subtraherar vi med 0,307. Eller allting som vi fick där. Så shift ans. Så får jag 1284,56.
25. Ungefär också. Så min vår nu är y är lika med 0,0153 eller 15 kanske x adderar med 1284,25. Det är min funktion. Och sen ni skulle räkna, vi beräknar stångens längd och temperaturen är negativ 25,0. Ska vi titta? Då tar vi kanske, jag tar min miniräknare, tar fram min skärm där. Som ni ser kanske där nu. Ni kan göra också på det här sättet att ni kan använda den här. För att testa om ni har gjort bra eller inte algebraisk. Här använder vi miniräknare 20 och sen 65. Och sen har vi 1284,56, 1285,25. Graf. Graf. Här är det den. Sen kalkylerar jag F2. Så vi fick ungefär som vi har fått 0,153333 och sen 25333. Vi kan kopiera den. Och sen enter. Sen vi går till meny där. Och sen går vi till graf. Och vi tar bort bara den här då. Delete. Yes. Perfekt. Så har vi den där. Och sen select. Sen draw. Så har vi där. Ser ut så. Nu ska vi kolla när det är x är negativ 25. Så vad jag kan göra är zoom out. Så det blir mindre. Zoom out igen. Aha, blir det min större då? Aldrig. Ja, precis. Okej, nu har jag negativ där. Hoppas jag. Nej. Zoom out. Jag ser inte min... Hoppas att jag ser den ändå. Gesol. Skulle titta. Ikal. Vi har negativ 25. Så står det där. Åh, jag fick. 1283,87. Så beräkna. Stångens längd då temperaturen är negativ 25,0. 1283,87. Och det handlar om millimeter, så det måste vara 1283,87 millimeter. Eller, om ni vill använda, som sagt, era miniräknare, ni vill inte använda den här, så kan ni gissel, meny igen, gå till där, så har vi 0,0153. Multiplicerar med negativ 25. Och sen adderar vi 1284,25. Så får vi också exakt samma som vi har fått innan.